Tjena. Och hej igen som vanligt. Det var en dryg uppförsbacke jag gick upp för. Mycket historiska platser, mycket sevärdheter som jag besöker nu det senaste. Och nu är jag på ett nytt ställe. Och jag gillar ju det här. Kvarnar, sågverk, sådanaste platser. Så att jag är faktiskt ett gammalt sågverk. Spjuthult såg. Bollebygds kommun. Tyvärr så finns det inte mycket information om platsen. Men en otroligt stor sågruin. Så det har varit en såg här en gång i tiden. Ej aning om tidpunkt, årtal, ingen aning. Men luta er tillbaka, gilla, dela, prenumerera som vanligt. Och njut er tillbaka av faktiskt ganska fin natur och spännande ruin. Spjuthult såg. Ja. Ytterligare en fantastisk såg. Som nog var otroligt livfull när han väl var igång. Jag tänker att vi ska få hänga med. Det blir inte så långt avsnitt det här heller, men väl värt att besöka den här platsen. Man kan ju faktiskt sitta här och ta en fika om man känner på det. Sommarvägarna förbi Bollebygd. Stoppa till. Och som vanligt, när det byggs sådana här ställen så byggs det ju upp dammar. Som ni kan se. Och här är det ju otroligt synd att det inte finns någon historia om platsen. För att det är det är en stor ruin kan jag ju säga. Så det måste ha varit en gigantisk såg. Men ingen information. Jättekonstigt. Och som jag sa om den andra sången, att det skulle ju faktiskt bokföras som man hade såg. Så det här måste ju varit någon svart såg av något slag. Ruinen finns det då en såg som ni såg i början som heter Spjuthult såg. Och vid 1817 storskiftekartan markerades området med 2 kvarnsymboler på platsen. Den ena låg på ena sidan och den andra låg på andra sidan. Som ni har sett är en ganska stor ruin. Men sedan på 1856 har det hänt någonting från det här. Från 1817 till 1856 har det hänt någonting på platsen. Det har helt plötsligt blivit ett sågverk på platsen. Så man har alltså slutat producera kvarngrejerna och blivit sågverk. Och den här står med lite grann på kartorna fram till 1856. Och ända fram till under 1800-talet. Men 1963 sågen borta och bara det finns en markering kvar att det är en husgrund och notering om att det har blivit en allmänning. Så man vet inte så mycket mer om det här sågverket och kvarnarna. Men väl värt en utflykt under vårkanten om ni har vägarna förbi Bollebygds kommun. Så njut av ruinen. Forsar ganska bra här. Där. Den vaknan där så ligger det fullt med rester. Så vi kliver fram här. Det ser ju fantastiskt. Vi ska kliva runt här.
Jävla busväder idag. Otroligt tråkigt väder. Men på vattnet. Så går det. Och så går det ner här. Så jag tänker att vi ska kliva över här. Så ska vi få se lite rester. Nej. Och så ni kommer ihåg det andra avsnittet. Där var ju intakt den lilla sången. Här är intakt. Vi har sen här. Kolla. Jag lägger på såna spillror. Tänker vi ta oss upp här också. Så ni får en överblick över stället. På andra sidan. Ska även visa er en trappa som jag hittade. Men jag tänker någonstans i min värld att det måste ha varit ett kombinerat sågverk. Sågverkkvarn, tänker jag. Den är så stor. Jag kommer ihåg det namnet, Spjuthult såg. Väl värt ett besök. Och jag säger som alltid, inget ställe är för litet eller ovärdigt att inte dokumentera. Vi ska kliva in här. Ska ni få se. Här ligger korndjuret. Sprucket. Men kolla det här. Helt fascinerande. Stentrappa. Jag kan tänka hur många som har gått in i den här byggnaden. När den var hel. Vilka historier det måste finnas på den här platsen. Men glad fjärde advent och en god jul på er. Det första vi ska säga. Och så ska jag tacka för att ni har kommenterat och gillat och fortfarande hänger kvar i kanalen. Och det här avsnittet var det ju Spjuthults såg. Som egentligen var en kvarn från början som jag pratade om i videon. Och som var en kvarn från början, 2 kvarnar på kartan och så blev en såg. Och sen bara försvann. Och det finns ingen information att få tag om det. Men jag hoppas ni uppskattar avsnittet och jag försöker blanda lite grann så här övergivna platser, ruiner. Jag försöker göra en liten mix för att få lite variation på kanalen så det inte bara är övergivna byggnader. Men som sagt var, glad fjärde advent och god jul. Och gilla, dela, prenumerera och kommentera och njut av
julmat, gott sällskap, och jag hoppas tomten kommer till det också. Och till nästa avsnitt, ha en riktigt fröjdefull jul. Hej då!